1268 förklarar varför lösningen till en ekohund är densamma även om man fördubblar båda leden. Jag ska ge er ett exempel innan vi gör en allmän eh, förklaring. Så till exempel jag har 2x minus 4, eller eh, 4 till exempel. Så är jag 2x plus 4 där. Plus 4 där. Eller lika med 8. Då med 2. Då är de 2. Så x är lika med 4. Om jag ska fördubbla den här. Alltså jag har 2x är lika med 8. Alltså 2x. Eller 8. Om jag fördubblar den. Så gånger 2. 2. så får jag 4 x är lika med 16. Om jag dividerar den med 4 så får jag ändå x är lika med fyra. Så ser ni att ni får exakt samma. Det betyder att om jag har x på ena sidan, alltså vänsterled är lika med högerled och jag har a en viss eh, är till exempel 8. Så om jag fördubblar den, 2x är lika med 2a. Så fördubblar jag den och då dividerar jag ändå den här med 2. För att komma till x, så får jag ändå x är lika med a. Så det är ingen alls betydelse. Så länge ni fördubblar båda leden, inte bara en, ett led.